Det kom två män över staketet, pratade med mig här på kvällen och ville göra ett provtvätt på mitt tak. Och en stund senare så kommer de in och talar om att det skulle kosta 60 000. Och de ville ha hälften av pengarna då, direkt. De åtalade är misstänkta för bedrägeri och försök till bedrägeri och i ett fall också olaga hot. Männen har påstått att det funnits behov att tvätta och renovera tak. Men i själva verket har de inte haft för avsikt att utföra något arbete. Enligt åtalen ska männen ha lurat de drabbade att ingå avtal och att betala pengar. Men de åtalade förnekar brott och enligt polisen är sådana här fall svåra att utreda. Ofta så rör det sig om en enskild person då som har ingått ett avtal med de här killarna. Och det avtalet har man ingått muntligt, så det finns ingenting skriftligt som ska bevisa det här. Och då blir det genast svårt att styrka uppsåt att det här är ett brott då, eller ett bedrägeribrott till exempel. När Kristina Larssons granne Mikael Thomsen ville se till att allt stod rätt till och började ställa frågor till männen blev stämningen hotfull. Jag filmade där och han började närma sig och så stoppade ner telefonen i fickan och då trodde han att det hade slutat att filma och då började han ju hota mig. Vad sa han då? Ja, du bråkar med fel kille, går du inte härifrån så kommer du dö. Ungefär så. Man blir förbannad rent ut sagt. Och ledsen om man förlorar tron på människan och ja,